Packning för en veckas skogstur. Vad jag med mig och varför. Både för- och nackdelar. Och så blandar jag upp videon med lite friluftstips. Avsluta med toalettrulletricket. Så häng med till slutet. Som vattenförvaring så har jag vanliga enkla petflaskor. 2 stycken. En är uppklämd. Det är om det skulle vara långt mellan platserna. Fortsätter väl ytterpack här då. Fiskegrejer. Lite drag och grejer. Och så en fiskerulle då. Absolut inga UL-grejer. Men spöt får jag väl säga är UL. Det väger just ingenting. Vi får se om jag lyckas få ihop det då. Traveler P22 550. Kastvikt 4-15 gram. Jag är nöjd med det. Men vi får väl se. Om det går av någon gång kanske. Vandringsstavar. Black Diamond Distans Carbon Z. 120 cm. Så låser man den. Den går inte att justera på något sätt då. Så det är en liten låsbar grej där. Så den här modellen tar ju sjukt liten plats. Och den väger 140 gram styck. Så 280 gram är det här. Så det är otroligt lätt. Jag tycker ändå alltså jag har dem för att hålla balansen när jag går över vattendrag och lite sånt. Jag belastar dem inte så himla mycket. Som mina vinterstavar skulle jag ju inte ha dem där. Men på sommaren duger de utmärkt. Fortsätter ytterpack. En gastub. Den har jag till Thermacell backpacker då. Det är ju typ bästa uppfinningen sedan hjulet. Det är ju mot mygg då. Och den fungerar helt otroligt bra faktiskt. Sådär. Och så byter man mattor och den räcker i några timmar. Jag kan slå på den nu för nu börjar myggen komma. Slå på on. Så, tänder lågan. Kollar om den är tänd. Det var den inte. Trycker en gång till. Nu är den tänd. Så ställer man den så blir det ett område. Alltså myggorna blir snurriga och jag vet inte vad de håller på med, men de biter inte mig i alla fall. Och necessären då. Den är inte överdrivet stor. Ingen sminkuppsättning direkt. Skavsårstejp, vanlig sån här enkel sporttejp från XXL. Funkar skitbra tycker jag i förebyggande. Jag får aldrig skavsår, men skulle jag inte tejpa tårna och hålla på, då skulle jag nog få skavsår. Liten, ja det är väl någon gammal hotelltub med tandkräm, nagelsax. Ja, nagelfil, tandtråd och nördig som man är så en avsågad tandborste. Det är väl inte för att spara vikt direkt, men däremot så får jag ju plats med det i den här superlilla necessären. Och den här brukar jag ha. Jag har ju små väskor på sidan. Och tändstålet såklart. Det är jättestor skillnad på olika tändstål också. Men det här Light My Fire funkar riktigt bra. Kan jag verkligen rekommendera. Och den andra väskan, den är tom nu. Men det jag brukar ha här är GoPron då. Den sitter ju där och filmar det här. Så den kan jag inte visa. Snöre. Det här är, ja det kan ju vara till om jag ska bygga en såg. Alltså jag har sågblad med mig, men snöre för att spänna sågbladet. Och till bågdrillen då. Jag vet inte vad det är, det är någon nylonplastigt snöre bara, men det funkar jättebra till bågdrillen. Och för regnet. Jag tänker väl kanske inte att det ska regna jättemycket. Jag har en liten anorak. Modell superenkel. Och fördelen är att den sväljer ryggan också. Det är också ett loppisfynd. Tyvärr vet jag ingen märke på det, men nej, jag tycker den är jättebra för den väger väldigt lite. Yxa. Ja, inte så mycket att säga om den heller. Yxfodral. Aktor, alltså det är ju en gammal yxa. Så den går inte att köpa längre. Svensk. Ja, jag håller den vass och den funkar riktigt bra. Den är ju lagom stor tycker jag.
Går man in på kortare så blir det lite svårt att hugga tycker jag. Så jag har gärna sådär. Och kniven jag har är superenkel. Det är en Mora-kniv. Kostar väl så här 19,90 eller något. Kolstål. Lätt att hålla vass. Ja, men jag föredrar det här på vandringsturen. Och största anledningen är enkelheten. Kolstål. Alltså blad har ju bara en vinkel. Här har jag klistrat fast ett våt sandpapper. Eftersom blad har bara en vinkel, då är det bara att hitta vinkeln. Och så slipa. Det är väldigt lätt att slipa i fält. Om du går upp och köper en värstingkniv kan du ge dig skjutsen på att längst ut så kommer en vinkel till. Och det här är ju också bra att bara ha ett sandpapper sitta här. Och så ovansidan har jag slipat också. Bara för att få bra grepp om tändstålet. Och så liggunderlag. Här är till, ja eller det är till mig. Fast min hund heter mig. Eller mig. Ligger du på nätterna. Kort och inte jättetjockt. Här har vi tältet då. Ja, det finns mycket att säga om det här så jag sätter ett vykort sen i den här videon som länkar till en sektion. Jag är väldigt nöjd med det, men det har sina nackdelar. Och det kommer jag ta upp i den. Så fortsätter vi då. In i ryggen, djupdykning. Och vad hittar vi överst då? Det är som julafton. Nej men det här är mitt kök. Eller kök. Jag har inget kök med mig på den här turen. Ibland har jag det, ibland har jag inte det. Nu har jag bara en kastrull. Ser ut som krig nu. Men jag är supernöjd med den. Väger 550 gram, rymmer 1,6 liter. Och ja, jag är verkligen, för såna här turer är den perfekt. Den här ställer jag ju mitt på elden. Rakt ner i glöden bara, den tål hur mycket som helst. Och något som är riktigt finurligt och bra med den här. Jag ställer den på elden och flammorna. Ska vattnet koka upp fort, då vill man ju att lågorna ska slicka kastrullen. De ska ju ligga runt den. Då går det ju fort. Och fast det gör det då, om lågorna slår upp här, då kan jag bara ta tag i det här stålhandtaget. För det leder inte, det är väl för smalt eller något, jag vet inte. Det är alltid kallt. I värsta fall lite ljummet. Så det funkar jättebra. Inuti den en triangelkopp 0,3 liter. Den här kan jag också ställa på elden. Har jag ett minikök med mig smör ibland. Ställa på den och koka en kaffe på. Det går ju ruggigt fort eftersom den här är så liten. Då kan man snabbt ta en kaffe. Och så har jag ju 2 matskålar. De är inte till mig. Eller de är till mig fast min hund. Och nu, hej mig. Så de är till min hund mig. Och så i kastrullen så har jag sågblad. För det är också olika. Men den här turen så valde jag bara ett sågblad. För jag tycker om att ha lite att pyssla med. När jag kommer fram till lägret så får jag bygga med en såg. Jag har ju grunden här. Det viktigaste. Den passar ju bra i kastrullen där. Väldigt nöjd med den här kastrullen måste jag säga. Den är tung men otroligt stryktålig. Rostfritt stål. Alltså det blir ett hästjobb när man kommer hem och får bort det här. Men det är stålulla bort det. Och så en sked från XXL, aluminiumsked. Passade inte så jag kapade av den. Och den här handtaget låser sig själv. Så sitter det. Så man knäcker till det för att få upp det. Så jag behöver ingen rem eller något i kastrullen. Så, och så är det ett spänne. Den här vattentät påse kostar inte 1 miljon. För jag hittade den i början på den här turen i ett vindskydd. Så här har jag en POD, dunjacka, eller dun. Det är en med dragkedja hit bara. POD, alltså den är sinnessjukt varm för sin vikt. Jag har haft den här på vinterturer. Men den är så varm är den inte. Det är att överdriva. Men. Och den lägger jag på min hund mig på natten. Lite som sovsäck. Eller så får den här kortan bara. Och jag kan ju ha den
Om det skulle bli jättekallt då. Och så sovsäcken, en Trilogy Edge Regular som väger 600 gram, varav 390 gram är dun. Och så har den en krage som du kan dra åt runt halsen, och det gör ju en väldig skillnad för värmen. Och en dragkedja där och en liten längre där. Och det gör att du kan trä ut armarna och sitta upp och göra din frukost med sovsäcken fortfarande på dig. Fillpowern är på 850 och komforttempen på -4, och för mig funkar det. Supernöjd med den också. Jag är en sån här som har bytt sovsäckar 500 gånger. Men nu har jag landat, känner jag. Och så har jag en laddlösning här också. Och det är Nightcore LC10 tror jag. Och den väger 28 gram. Så jag har 2 stycken laddbara batterier på 5000 mAh styck. Och de här väger lite under 70 gram styck. Så ja, 165 gram då väger det här. Och det är magneter på laddenheten. Så man bara sätter på sig där. Så, gå in i telefon. Och så är det nödficklampa också. Men den här finns en hel recension på. Så det lägger jag ett vykort som ni kan klicka på om ni är intresserade av den här. För jag har samma på vinterturen, men då har jag lite andra delar. Jag har ett väldigt flexibelt laddsystem. Thermarest Neo R X-Lite Regular 51 brett, 6,8 cm tjockt, 340 gram eller 360. Och det är med pumppåse då. Så det här är ju något för lättviktan verkligen. Går ner till -10 trots att det är så sjukt lätt. Och det är ju tjockt också. 6,8, och det är ju inte dunfyllt och det är ju inte syntetfyllt, utan det här består av små kammare, små luftkammare. Så luften kan inte förflyttas, och då kan ju inte värmen försvinna lika lätt, ledas av. Den stannar ju, luften rör sig inte i det. Och jag tycker det funkar jättebra. Men jag tycker det är halt, och så tycker jag att det prasslar väldigt mycket. Och det köper jag liksom. Jag står ut med det. För fördelarna väger över. Och som man ser, det är ju små grejer. Sovsäcken med. Och här är maten då. Alltså det jag käkar, det är ju ÖBs. De här pastapåsarna för 15 kronor. Som nu har gått upp till 17 spänn. Läste jag på Facebook. Jag älskar dem. Nackdelen är att du får ju koka dem ett tag då. Men det går ju att koka ett par minuter bara och ställa undan kastrullen och locket på. Så får du stå ett tag. Toapapper då. Ja, det här är ju gamla plastpåsar som vovvemat, torrfoder. Och så musli och Nido fetmjölk. Så det är 1 deciliter Nido fetmjölk, 2 deciliter start. Skjutsar jag ner det i kastrullen bara och fyller på med sjövatten. Och är det dynget vatten då så kokar jag det innan. Men sån här pass stor sjö tar jag bara vatten nu. Och jag klarar mig hittills. Och som ryggsäck då är det en Zetapax Howl. Och inte zip. Är det zip så är det heltäckande. Och det är lika med ryggsäck. Jag har haft jättemånga. Och nöjer mig aldrig liksom. Men nu känner jag att nu har jag hittat min ryggsäck då. Och den här har jag haft flera fjällvandringar och vinterturer, skogsturer. Och kollar man på den så, alltså det syns knappt. Jag spänner ju tältet längst ner jämt. Så tältet skyddar ju lite när jag ställer ner den då. Men det är ju inte en söm som har gått sönder på den eller något. Och den här förtjänar också en egen recension. Så det kommer på kanalen om det inte har kommit då. Beroende på vilken turordning jag lägger ut grejerna. Där, det var allt för den här gången. Tycker ni det var intressant så prenumerera och gilla gärna. Det betyder otroligt mycket för min kanal. Nu blir det en kaffe. Hej då så länge. Så till toalettrulleträcker då. Börja med att rycka igen de 5 onödiga grammen. Det är ju inte mycket. Det blir inte mycket lättare, men framförallt så blir det lättare att packa pappersrullen. Så stoppar en zip-påse. Jag köper på Ikea, billig och bra. Men den stora vinsten,
Det är ju lättare att packa, och när du går på toa så är det ju väldigt lätt att bara dra fram papper. Du slipper ta ur rullen.